Välkomna till det fristående uppdraget Operation Solsting. Vi befinner oss i Georgien som i den här tidslinjen är en gammal fransk koloni som i princip har existerat sedan Krimkriget men har fått sin självständighet. De har lite diplomatiska problem både med Sovjetunionen och Turkiet och därför så finns nu en internationell styrka i landet bestående av norska FM-or, svenska Viggens, finska MIGs och spanska Mirage F1. Detta kommer vara Operation Solsting. God morgon. Jag hoppas att ni alla är välbekanta med Georgien vid det här laget, för saker har eskalerat. Och vi behöver påbörja vårt arbete lite mer aktivt än att vinka till sovjetiska flygplan vid gränsen. En bomb har detonerat på ett hotell i Sukhumi. Som av en händelse råkade en grupp unga Komsopol-medlemmar på vänskapligt utbyte befinna sig på hotellet och har enligt sovjetiska källor omkommit. Detta är en charad avsedda för den västliga publiken och får vår internationella styrka förflyttad bort från regionen. Den svenska kommunisten Olof Petersson har varit på plats och vittnat om brottet. Han är nu på väg mot gränsen för att vittna om våra provokationer. Sovjet har skickat in soldater i gränstrakterna under förespegling att vara en folkets milis och de har trappat upp sin verksamhet kring Sukhumi, alltså flygplatsen. Enligt signalspaning har order gått ut till förbandet vid Gudata att påbörja operationen och vi tror inte att vi kan hålla basen. Alla soldater har under natten evakuerats från området, med undantag av luftvärnet. Samtidigt har flera militära lastbilar synts vid fyra dachor uppe vid dammreservoaren och vi tror att det kan vara förberedelse till att ta över Hydrodammen. Uppdraget ser ut som följer. Pontiac Flight, vilket är oss alla, men i det här fallet avser det Viggen och MiG 21, ska först göra Sukhumi flygplats obrukbar. Viggens använder bomber mot start- och taxibanorna. MiG 21 står ut byggnaderna. Sedan återvänder ni till Kobletti för tankning och laddning. Efter det så startar ni igen och anfaller de fyra dachorna vid dammreservoaren. Var noga med att också slå ut fordonen som är parkerade i närheten. Fientligt flyg förväntas finnas i luften. Ni har fritt eldtillstånd. Sovjet är inte redo för en full konfrontation och vi visar taggarna utåt. Så kan vi förhindra att situationen eskalerar. Vi förväntar oss SU-25or som försöker slå ut vårt försvar vid Sukhumi-basen. MiG 21 i jaktrollen och MiG 23 i jaktrollen. Undvik att flyga för nära Gudara. Ryssland har baserat åtminstone två MiG 29 på basen och de kommer att starta om vi flyger för nära. Skulle vi hitta en konvoj med några civila bilar och pansarfordon mellan Sukhumi och floden, slå ut den också. Vi har fått nog av Olof Petersons nyhetsartiklar. Operationen utgår då från Kobeletti. Men vi kommer att, här är de målområdena. Så dachorna ligger precis i reservoaren ovanför dammen. Så ni kan se de båda målområdena här. Sukhumi flygplats antar jag att ni känner till vid det här laget. Men det är bara flygplatsen som får anfallas och var försiktiga med att de flesta enheter som fortfarande är på marken kommer vara våra. Så anfall bara byggnaderna och anfall bara startbanorna och taxibanorna då. Order of battle. Här har vi då vad som kan finnas i området. Vi kommer få AWACS-understöd, antingen av Roxanne eller Cyrano. Om fientligt flyg skulle ta sig in på georgiskt territorium så finns det Scramble Cap redo från Enfield Flight att starta och ta itu med det. Så att retirera in i georgiskt territorium där det finns luftvärn och cap som kan hjälpa till är en giltig strategi. Radiofrekvens för oss kommer vara 240 och det gäller för hela Pontiac Flight. Om ni mot all förmodan skulle behöva slå över till någon av
de andra radiokanalerna så har ni deras radiofrekvenser här. Jag öppnar fältet för frågor. Ja, just det. Vi har en fransktalande i Wexnode. Så jag hoppas alla hör vad han säger. Biscuit, vi drar efter tätta och ser till att säkra luftrummet för ringetalande. Trivial. Det låter klokt. Dessutom så vill vi inte missta dig för att vara bogey. Så, vilket är lättare hänt om du flyr ensam. Det var en till anledning att flyga med Viken. Traffic, förbindelseprov. Femma, femma. Femma. Biscuit, hör du mig på den här kanalen? Det här är kanal 2. Ja, jag fixar redo för taxning. Ghost, jag har radio check på 240. Hemma. Hemma. Right, då drar vi då, Biscuit. Okej. Okay. Ja, Ghost är redo, taxa. Klar, taxa. Vid vilken planen? Pontiac One Airborne. Du är överst på listan, Sonic. Ja, jag tror att jag är överst. Viggen gruppen, vi är förföljda. Två stycken Mig 21-or. Vi kommer in framför er för att hjälpa. Jag repeterar, Viggen gruppen, ni är engagerade. Två stycken Mig 21-or. Vi går in för att hjälpa er. Copy. Vi går mot hemmabas. Fortsätt bara. Jag tror jag har visuellt på ena 21an detsamma. Ja. Håll er bara lågt så försöker vi ta det som går högt. Har visuellt fortsatt kontakt. Tror det är en Mig som stiger. PTS. Mig-planen har avbrutit jakten och sticker hemåt. Box 2. Flash. Mig-21 bekämpad. Jag har visuellt på den andra.
Jag besök målet med Akan, men vet inte vart han har tagit vägen. Ghost kommer lätt, bryter över banan för Bergsland. Jag har blivit låst av en Mig 23. Nej, jag fattar att de borde vara vår klockan 1, strax nedanför oss. Det ser de inte dock. Near low eye. Ja, AWAC säger att vi ska vara merged, så vi får helt enkelt ta ett varv och se om vi kan se på dem. Okej. Där! Jag ser någon facklare. Ja, men nu ser vi. Jag har en som jag tror går mot dig, jag försöker sätta en robot i honom. Jag ser till den där skjuts som vanligt. Box 2! Nej, roboten tappade låsningen. Kommer in på final på Kobelet. Jag vill inte hålla koll på bränslet. Nej, jag ska också hålla koll på bränslet. Så, tack. Fox 2. Hugga, jag är bak. Hugga sa för dig lågt. Jag kan säga under den och kan göra. Men Flogga sa för mig. Jag fick en mycket 23 precis. Jag har visuellt på en annan. Han stänger in bakom mig. Det kan vara två bakom mig, oklart. På en med stort läge. Okej, jag träffar en flogger. Två. Bra jobbat. Han ryker, men han mår inte. Du har en på vägen bakom dig. Jag ligger i läge, men jag har inga robotar kvar. Så jag går in för Akan, men... Jag har hälften bränsle kvar. Hugga, jag har ungefär samma. Jag försöker låta dig få ett läge på honom med S. Det är lugnt. Jag borde ligga bra till. Så fortsätt bara flyg som du gör. Okej. Varför inte dör de inte när de ryker bara liksom? Läcker skada, men han läcker bränsle så han kommer vara ute i fighten när som helst i alla fall. Så. Ja, det är tråkigt. Han dyker ner mot dig nu. Jag ser till när han ligger i läge för skott. Jag ser bara inte dig. Det är lugnt, jag ser honom. Det är allt som behövs. Det är sant. Och jag ser dig. Han svänger in nu bakom. Jag har koll på honom och nu är jag för dig också. Airflix, vilket mål kommer du gå mot? Han brinner, han har skjutit ut sig. Han var för dig också. Jag kommer gå mot mål 5 hade jag tänkt. Ja, copy. Då tar jag mål 2. Det är jag för att... Har du virtuellt på honom? Är nästan bak honom. Jag saxar med honom just nu. Jag ser om jag kan försöka få in honom framför mig. Jag kan se jag bakom honom. Ta skottet om du har det, annars så verkar han ha gått in i saxen. Okej, hur många har vi skjutit ner? 3 stycken eller? Det här är den sista. Vi ska ha skjutit en och jag har skjutit ner 2 bekräftade. För det är så jag är din klockan 8 ungefär. Jag tappade visuellt, jag tror han försvann i molnen. Ja, han är i molnen, nu ligger han lite på honom. Ja, jag har fullständigt tappat honom.
Ah, där var du. Jag är i solen nu. Ja, för att jag lägger mig bakom dig och täcker dig medan du tar hand om dem. Då. Fritt kill. Var försiktig med bränslet bara. Jag har halvtanken i här. Okej, okay. Det betyder var försiktig med efterbränningskammaren i alla fall. Fair enough. Jag kan inte stanna i svängen utan att öka farten allt för mycket dock. Det beror på hur många mål som är utslagna av Viggenplanen. Så om Viggenplanen är på väg att slå ut flest av sina mål så skulle jag säga nej. Skiljans Viggen, hur går det med er idag? Viggenplanen målområdet, vart är det? Jag ser dina skott, jag ligger också i rätt bra läge, men jag ser inte dig, bara så att du vet det. Jo, där, nu ser jag dig. Okej, okay, vi kan nå till. Yes, bekräftar. Bra nedskjutning, bra nedskjutning. Vi drar hemåt. Okej, okay, då ska vi bara hitta hemåt. Det är inga problem, det är, borde vara rakt fram faktiskt. Ja. Ja, du ligger före mig just nu så. Ja, det är väl av huset att det inte är så fin formation, eller väl det. Den är fortfarande fin, den är bara omvänt. Ja, det är sant.